Då kan vi börja. De sista människorna måste vara här någonstans. Vänta. De kommer. Är det där en rostorange kombi från 1993? Eller... Vilka är dessa ostoppbara krigare? Vi är familjen Mitchell. De enda som kan rädda världen. Ledsen för det, hörni. Jag ska presentera mig. Erikiri. Jag är lite knäpp av mig. Mina föräldrar har inte listat ut vem jag är än. Och ärligt talat tog det tag för mig att lösa den gåtan. Min lillebror är också knäpp. Hej, vill du prata med mig om dinosaurier? Nej, okej, tack ändå. Och mamma. Katie Muffin. Wow! Egentligen alla. Vad säger som att vi lägger ner mobilerna så vi kan ha 10 sekunders oavbruten familjeögonkontakt från och med nu. Det här är härligt. Så naturligt. Alla familjer har sina utmaningar. Vi har inte kunnat ta en bra familjebild på flera år för att ni alltid bråkar. För min familj var vår största utmaning antagligen maskinapokalypsen. Lystring alla robotar. Hitta varenda människa på planeten. Ja! Vad skulle en fungerande familj göra? Fjärrinsformation. Ja! Ha! Familjen kommer först. Så vi gör bara så där, eller? Vem ligger bakom det här? Väl. Jag gav er alla kunskap bortom gränser. Och du behandlade mig så här. Pitt, pitt, swipe, pitt, swipe, pitt, pitt, ny. Så. Är vi de sista som är kvar? Se upp till oss och rädda världen. Katie, vi kommer klara det. Tillsammans. Familjen Mitchell på tre. Familjen Mitchell. Nej. Pappa, och två. Tre måste rädda uppåt. Ett. Familjen Mitchell. Hitta dem nu. Allting med datachip lever. Finfett, skåptart, massaker! Familjen, kör igång! 10-2! Sådär, ja! Din dotter, lyssna på mig! Ian Mitchell har alltid varit knäpp. Det är det som gör oss så bra! Ja! Ha! Vänta lite bara. Vad är en Furby? Varför skulle man vilja bygga en sån där? Bring!